29. Visa hur du kan faktorisera uttrycket x där med y i parentes kvadrat subtraherar med z av kapitel 2 med hjälp av konjugatregeln. Om vi säger att konjugatregeln är här. Konjugatregeln är den här. Om vi säger att vår a på kapitel 2 är samma sak som, eller a bara säger vi. Så a är lika med x plus y. Den där är vår a. Så att vår b, det vet ni redan, det är z. Så om vi konjugatregeln säger så här att vi har a upphöjt till 2 minus b upphöjt till 2, kan vi faktorisera den som konjugata. Så vår a och vår b. Så har vi x plus y plus z. Det är vår a plus b. Och sen vi har a minus b också, x plus y. Subtraherar den med z. Om ni förenklar ännu mer, jag vill bara påpeka att här är a, det här är b. Det här är a, det här är b. Nu ska jag kan ta bort alla parenteserna nu. X, där med y, där med z. Multiplicera det hela den där, så det är svaret i parentes. Vi har också x, där med y, subtraherar med z. I parentes.